också vad Helsingborgs tränaren säger nu, Camilla. Ja, men det vill man ju såklart göra. Henrik Larsson, hur summerar du den här matchen från er sida? Ja, vi gör ett ärligt försök i dem. Står rätt i våra positioner första halvlek. Är aggressiva. Lite oflyt att vi inte får väg i rensningen ordentligt. Och sen spelar vi hembollen och det är 2-0 och det är uppförsbacke. Men jag tycker att vi ger en ärlig chans idag. Vi är 100% allihopa. Jobbar på bra och sliter och ger inte upp från egentligen när de gör 3-1. Så att, jag är väldigt nöjd med killarnas inställning, arbetsinsatsen. Och sen så måste vi lära oss att vi måste göra det svårare för motståndarna. Kan du utveckla det? På vilket sätt då, känner du? Nej, vad menar du att utveckla? Det jag redan har sagt, eller vad tänker du? Nej, men alltså, på vilket sätt vill ni göra det ännu svårare för motståndarna? Någon specifik detalj? Ja, nej, men detalj. Jag menar, vi måste kunna få undan bollen betydligt bättre än vad vi får. Nu har jag inte sett det tillbaka. Sen så vet vi allihopa om att tvåan de gör, det är en bjudning och det har vi inte råd med. Men det är sånt som kan hända och det är liksom, ja, viktigt att vi går vidare härifrån och försöker titta på den här matchen och försöka ta med det positiva från den här matchen. Tack så jättemycket. Tack.